allesammans och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Life as a Streamer. Det här är del två av den här serien, men ifall ni inte har sett första avsnittet så gör inte det någonting. Det går ut på att jag ska försöka bli en streamer, jag ska försöka bli miljonär. Titta bara på spelet och ni kommer att förstå. Målet för dagens klipp är precis som alltid att jag ska bli så rik som möjligt med så lite effort som möjligt. Jag tycker inte vi snackar mer, vi kör igång. Hej och välkomna hem till mig! Woo! Vad har hänt sen förra gången, undrar ni kanske? Det ser ju exakt likadant ut, med en skillnad. Jag har streamat något enormt. Med det menar jag att jag sitter bara på den här stolen, jag går typ från datorn och så låter jag spelet rulla. Och det här har gjort att jag har byggt upp ganska mycket mer följare och ganska mycket mer pengar. Så ska vi kolla vad jag ligger på just nu. Vi har totalt 832 prenumeranter, 11 000 följare. Vi tjänar ungefär runt $3,000 per dag typ, jag vet inte. Men jag har inte använt pengarna till någonting. Så nu är det dags för oss att shoppa fucking love! Innan vi börjar spendera pengar så kan vi bara låta streamen köra igång här. Här uppe finns en sak som heter Stream Toxicity. Den är på 8000 just nu. Min stream är så jävla toxic alltså. Det som sker här i chatten, det är fruktansvärt. Jag kan blocka folk, men det känns inte värt det ens, för det är för mycket. Det har nått en nivå. Så den här saken måste vi få ner på något sätt. Jag vet inte riktigt hur, men ja. Det jag tänker att vi först ska göra är att se hur mycket pengar vi har. 5000 kronor! $5,000 menar jag. Jävlar mycket pengar jag har. Och vad är det här? Vänta, stopp så här. Vänta. Jag kan ta ett lån från banken. Jävlar, jag kan ta 4000 i lån ju för fan. Mycket måste betala. Jag måste betala 800 kronor tillbaka en dag. Vet du vad? Vi kör. Nu maxar vi pengar vi ska ha. Get loan. Ja, vi har ett lån. Jävlar, så jävla mycket pengar just nu. Och det är en sak till. Jag får också massa donationer här. Så jag är här för donationer. De pengarna borde också kunna ta ut. 7000 kronor i donationer. Vänta, jävlar, titta nu. Vad heter det? Jag klippar det här. Åh! $16,000! Jag är rik! Jävlar, vi ska spendera pengar nu alltså. Nu ska vi spendera pengar. Vi måste vara smarta nu bara. Okej, vad är det här? Vi har... Vårt hem är ju inte jättenice. Ska man bo så här ifall man har $16,000? Jag tror fan inte det. Alltså, det här är inte ett hem för en person som har $16,000. Hör du det? Jag har för fan $16,000. Vet du, jag kan köpa food. Det är inget problem för mig. Varför kan jag inte köpa mat för? Jag har för fan $16,000. Jag har inga pengar i min wallet. Hur får jag pengar i min wallet då? Jag måste gå och ta ut pengar. Tro mig, jag är fan rik! Jag måste bevisa på honom att jag är rik. Jag är rik! Varför bryr sig om ingen? Varför kommer inte folk fram och bugar in för mig? Bugar in för mig, jag är rik! Hur mycket pengar ska ta ut? Account från credit card off. Jävlar, de har så jävla mycket pengar. Jävlar, folk samlas runt mig! De samlas runt mig! Men glöm det. Jävlar! De är samlas runt mig! För jag är rik! Hallå? Jaha, nej, de verkar fastna i mig. Nu har jag pengar, nu har jag för fan $4,000 i min plånbok. Vad ser du nu då? Vadå, there's no money in my wallet for it? Jag har ju fan tagit ut pengar, vad är det som händer? Vad tog mina pengar vägen då? Vänta, vart är jag rånad? Vänta ett tag. Jag tar ut lite mindre. 1000. Approve. Okej. Okay. Vart får jag pengarna? Vart är mina pengar? Det minskar ju. Men vart är pengarna? Vad händer? Varför får jag inga pengar för? Vad är det som händer? Öster om. Det är något, det här buggar sig ju. Alltså det här är fan bra att jag fick det här på film, för det här är fan inte okej. Okay. Alltså bra att jag filmas alltså, jag ska fan stämma! För jag har aldrig varit så här arg i mitt liv! Jag kan ta ut pengar, nu har jag $15 på mig! Jag är rik! Jag är rik! Jag är rik! Jag ger mig pengar för korven! Tack så mycket för korven! Okej, nu när jag är rik. Nu är jag rik, jag har bevisat för att jag är rik. Det är som sagt, det är lite bokat det här spelet. Men så kan det vara i livet, ja, så kan det vara ibland. Det som håller mig tillbaka just nu, från att uppgraderas till att tjäna mer pengar, få mer tittare och sådana saker, tycker jag personligen är min internethastighet på den här datorn. Och jag har googlat omkring. Och så här, jag kan inte få så mycket bättre internet just nu. Det är huset som bestämmer hur snabbt internet har. Så för att få bättre internet måste jag ha bättre hus. Så nu ska jag titta vilka hus som finns att köpa. Vad ska jag se här? Här har vi olika hus. Det här huset är det dyraste huset. Det kostar 17 000. Det är dyrt. Det var inte råd med. Det här då? 12 000. Fan, jag inte heller råd med. Vi köper det här huset då. 6 000. Det här har vi råd med. Det här har vi råd med. Och det här ser man internethastigheterna. 50 ner. Det här är perfekt. Det är lagom. Vi köper. Ska vi göra det? Vi köper det. Är ni redo? Vi har ett nytt hus! Wow! Okej, okay, nice! Vi ska flytta! Alltså, jag ska aldrig glömma er det här huset. Det har varit fantastiskt. Men nu är det alla... Ja, nu flyttar vi.
Sådär, nu säger vi hej då. Vi säger hej då till vårt hem. Hej då hemmet, hej då huset. Jag kommer aldrig komma tillbaka igen. Jag är inte fattig längre, jag har blivit rik. Let's go. Woo! Okej, vart är mitt nya hus? Vart är jag på väg? Nya hus är house 2. Ja, det är där borta. 800 år. Okej, nu taggar jag. Jag är så jävla taggad på att se mitt hus. Det är så bra att åka härifrån. För det ni inte vet, ifall ni bara sett det här, är att jag har en mörk, mörk hemlighet. Jag har nämligen dödat en person. I första avsnittet så råkar jag köra över en person. Ingen såg. Men det är bra också. Alla streamers har en mörk hemlighet. Jävlar. Nej! Nej! Nej, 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 nej. Det är inte sant. Det är inte sant. Hur vänder jag den? Ja. Ja. Åh, jävlar. Åh, men kvitt, det hade gått, hade det varit över. Nu har vi lekt runt här, nu är det seriöst. Nu är det dags att köra det som vore riktigt på riktigt. Ifall jag hade tappat allting där, då hade jag förlorat allt. Tjena du Kenneth. Tjena du Kenneth. Jag har ganska mycket vänner här i stan faktiskt. Tjena du. Stäng. Okay. Jag kanske borde köra hit. Det här känns rätt ju. Den här vägen går emot ett hus. Fuck the police! Vad har jag gjort? Jag är för fan dödat en person. Jag kan inte skrika fuck the police när jag dödat en person ju. Nu är de på mig ju. Nu är de efter mig. Jag ser inte. Ah! Vad fan! Polisen slår på mig. Alltså, shit, de är ute efter mig. Polisen är efter mig. Jag kör bara mot husen. Jag kör försiktigt. Nej, vänt nu. Nej! Jag har ingen mer bränsle. Och här är fucking... Oh, fuck. Där är mitt hus, jag ser det ju! Okej, jag kör. Fuck it, jag kör. Där är mitt hus! Kom igen då! Sista lilla bränslet nu! Du är lite kvar, kom igen! Är det här för jävla hus? Det är mitt ute ingenstans! Mitt ute i träsket är det. Jag tror det här skulle vara bra. Okej, det är nära nog. Okej, det där var fucking exakt. Här har vi då vårt nya hus! Tada! Varför kan jag inte öppna dörren? Vad är det som händer? Varför kan jag inte öppna dörren för? Jag har ju köpt det här huset! Vad är det som händer? Varför kan jag inte öppna dörren? Vi kör om! Nu är vi här igen! Är allting här i? Okej, vad fan är det som händer just nu? Vad är det som händer? Nu har jag ingen... Vad fan är det laddade jag om det? Ja, nej, allting är borta. Jag har ingenting i min ryggsäck. Jag har ingenting i min trunk. Jag har ingenting längre. Det händer ifall jag springer till mitt hus. Det är kanske, allting är kanske där borta. Jag testar en sen sak. Springer till huset jag tror jag köpte. Det är inte sant! Vad fan! Varför kan jag inte? Alla mina saker är borta. Vad kan jag göra då? Kan jag lösa det på något sätt? Det som har hänt nu. Spelet har buggat ut totalt. Jag vet inte vad som har hänt. Men vet du vad? Jag ska gå... Det finns en Sam & Store här borta. Jag springer till den och köper nya saker, för jag har ändå pengar nu. Jag köper nya datorer. Jag försöker hitta vilket hus jag har köpt också. För obviously så kan jag inte öppna det där huset. Sen så ser vi vad som händer. Timelapse. Är det här huset jag har köpt? Det här känns ju skitlyxigt. Kom igen, snälla gud, öppna dörren nu. Yes! Här har jag mitt hus ju! Jag åkte fel! Det här är nog ganska nice. Yes! Okej. Bra. Det här bor jag tydligen. Men alla mina saker är borta. Det är jobbigt. Men Sam & Store finns ju runt hörnet. Fan vad bra. Det här är en liten setback. Ja, det är spännande nu. Men nu kan jag köpa alla mina saker på Sam & Store igen. Jag måste köpa allt. Det kunde varit mycket värre. Okej, nu ska jag springa och köpa saker igen. Och så återvänder vi när allting är fixat igen. Det här är inte så kul att se på. Hör du toaletten där? Fan, står du? Han har ju seriösa ryggproblem alltså. Vad fan? Ja. Nu äntligen kan vi köra igång. Ska vi se hur det funkar då? Nu startar jag datorn för första gången. Det borde gå snabbare. Den är bättre nu. Wow, ny dator! Internet först. Fastnet. Just nu har vi internet. Hastigheten. Åh, det där jag äger. Jävlar, okej. Nu uppgraderar vi här. Nu köper det bästa. Yes! Fan vad skönt! Och nu testar vi. Sorry! Åh, det går så snabbt! Åh, jäklar vad skönt! Vad ska vi beställa? Vi måste beställa furniture här. Bath. Vad sägs om det här? Oh! Add cart. Nemans primas. Jag har råd. Vad ska vi ha för toalett? En skön toalett. Det här är bra. Vi har haft det tufft nu. Vi undrar oss här nu tycker jag. Kläder. Inte för mig. Okej. Nej. Tack. Airconditioner ska vara bra att ha. Det kan jag köpa också. En kamera.
Det är bra. Så jag beställer där. Nu börjar jag få ont i pengar. Mikrofonen bara som hör vad jag säger. Jag har inte så mycket pengar kvar, så jag köper väl den där. Hur mycket pengar har jag kvar? Hej då. Mikrofon, kamera. Det är väl det som behövs, tror jag. Oh, jävlar, jag har inga pengar kvar nu. Jag går och lägger mig nu och så hoppas jag att imorgon så får jag mina sista saker så jag kan börja streama. Hej allesammans, här kommer jag streamsnappa Victor Stream. För det är nämligen så att jag har ett viktigt meddelande till er. Bäst att ni lyssnar noga nu. I samarbete med Spotify har vi en podcast. Jajamän. Den podcasten heter Vad Maj som blir cool. Och den handlar om att jag, Victor och Joel varje tisdag frågar varandra vad vi hade gjort i olika svåra situationer. Och vill man lära känna oss och veta vilka Aj som blir cool är egentligen, så tycker jag att det är en perfekt plats att börja på. Nya avsnitt varje tisdag endast på Spotify. Och nu borde våra saker här. Och här är våra saker. Titta på badkar. Här ska badkar vara, mitt rummet, lyxigt. Badkar, titta på det där. Jävla lyxbadkar. Vad är här för någonting? Ett toalett. Här ska toaletten vara, nära streamen. Ingenting ska döljas på streamen. Allt ska synas. Och här är min nya webcam. Den ska väl vara sådär. Sådär ja. Nu kör vi igång, nu kör vi en stream. Okej. Kamera, save stream. Och jävlar, det här borde förbättra mycket. Nu ska vi gå in här. Vad finns mer för saker man kan göra här? Finns något sätt för mig att öka kvaliteten på min stream här? Jag har showcam som sagt, allt det här. Där är kameran. Det är fan kameran här. Den filmar utåt. Okej, jag måste vända på kameran. Verkar filma åt fel håll. Sen så har jag fått mindre subscribers nu. Nåväl, jag måste streama mer antar jag. Workers, vad är det här för dig? Hire a moderator for stream. Det här är asbra ju. Ifall jag anställer 20 mods... Jävlar, nu har jag mods också. Nu har jag mods som tar hand om min stream. Mods kanske gör så min stream toxicity går ner. Det verkar som webbkameran är felvänd. Ska den vara så här? Så där ska den vara. Game. Start stream. Showcam. Där är jag ju! Jävlar! Där sitter jag! Inte den mest skärmiga vinkeln ändå. Men det är ju asnice ju. Vi har 8000 i stream toxicity. Den borde sänkas nu, i och med att vi har mods. Så vi får se. Just nu känns det inte som att de gör så mycket. Vad kan jag mer här? Scratch? Vad är scratch för någonting? Det kan jag vet, jag kan bli en gambling stream ju. 50, vad säger jag? Redo. 100? Nice. 5K! Oh my god, 5K. Oh my god, det är 2 sekunder på 5K. Jag kan vinna 5K. Det behöver jag verkligen. Ifall jag vinner 5K nu så kanske det blir bra. Nej! Fan också! Try again. Fan! Det är ju piss i vad det här är för fan! Ingen mer sånt. Jag har ju fan inga pengar kvar. Vad var det för sms fick? Precis? Jävlar, jag har fan jobb. Jag är för fan ett jobb jag måste dra till. Jag måste till jobbet. Jag har för fan inte varit på jobbet på typ 5 veckor. Då måste du undra det är. Det är perfekt ju. Du kan få lite pengar. Så kan jag gamla mer. Var är mitt jobb? Det är inte långt härifrån. Det är där borta. Det är 200 meter. Jag har inte varit här på hur länge som helst. Men nu ska jag jobba. En car dealership. Nej, fokus. Jag borde inte jobba än. Jag kan kolla lite bilar. Vad är det här för? Lala. Ja, tråd. Jävlar alltså, drömmen. Tänk dig att åka upp på den här. Tänk dig att jag kommer den här bilen. Folk hade ju flippat ur ju. Drömmen. Nej, det här är fan drömmen. Titta på den här, drömmen. Nej, det här, drömmen. Jag tror att jag får testa att köra. Tillbaka till jobbet. Okej, för att någonsin ska ha råd med den här bilen så gäller det att jag hasslar hårt alltså. Det kommer aldrig komma gratis. Nu är det dags att jobba. Nu har jag jobbat. Jag fick inte så mycket betalt. Det är fine. Men nice. Alltså jag kanske inte jobbar varje dag så alltså. Det gör jag kanske inte. Jag kanske kommer till jobbet typ en gång varannan vecka. Kanske kommer till jobbet. Men jag tycker inte man kan kräva mer av mig. Det är det de inte förstår. Det är fan tråkigt att jobba. Va? Vill du inte fatta? Jag vill bara ha pengar. Måste jag jobba för. Men nu har jag fått lite mer pengar i alla fall. Det är bra. Du ser här uppe i hörnet. Där uppe i hörnet finns det X25. Vad är det för någonting under ni? Det undrar jag också. Och jag kom på att det fanns en knapp som man kom på. Här kan man köpa upgrades. Backpack. Open extra slots to carry items in your inventory. Learn a skill. Det är bra. Okej, vad är det här då? Increase your YouTube video upload limit. YouTube? Vad fan är det? Jag lär mig den. Increase the number of miners you can buy. Miners, vad är det här för? Jag har ingen om vad någonting av det här är. Convince your viewers not to use adblock. More ad revenue. Ja, tack. Increase your YouTube video upload limit. Ja, tack! Vad är det ens för någonting? Jag måste se, vad är det här YouTube de snackar om? Click to upload.
Ja, jag kan ladda upp saker här ju. Här har jag alla mina streams ju. Se det här. PewDiePie Sucks, det är min första stream. Jävlar! Jag har laddat upp allt ju. Upload. Publish. Upload. Oh my god. Jag har hur många videos som helst laddat upp ju. Nu kör vi! Nu är jag både YouTuber och Twitch-streamer. Det var Sotub. Nu har jag laddat upp massa videos på Sotub. Streamlab. Hur mycket pengar har jag fått in? Yes! Oho! Jävlar! Okej, okay, asbra. Det här är asbra. Jag ska uppgöra mig ännu mer. Att det här förändrar allt. You will gain more subscribers while streaming! You will gain more followers while streaming! Ja! The number of miners you can buy! Jag vet inte vad det betyder, men ja! During the stream, you will less... Det här också. Nej, men... Va? Mina kronor är slut. Åh, jävlar! Det här är asbra ju! Ni fattar inte! Ni, jag tror ni fattar nog. Men, alltså, det här... Nu, oh! Det här är asbra! Jag kommer kunna streama längre nu. Jag kommer få mer följare när jag streamar. Jag kommer få mer subscribers när jag streamar. Jag kommer få mer pengar när jag streamar. Det här är asbra! Vadå? Det här som jag firar med att köpa en fucking AC! För det är kallt tydligen i mitt hem, så jag måste göra en AC. Där kör vi. Tack så mycket. Är det kort? Det blir pengar. Vad fick jag nu? Åh, jävlar, jag måste räkna ju. Jag har för fan massa räkningar. Åh, nej, nej. Fuck. Tax här. Nej, jag har jättemycket. Unrecord money. Hur fan ska jag betala det här? Vart betalar jag någonstans? Bills här, bills. Pay. Not enough credits. Nej, jag har inte råd. Fuck, jag har inga pengar igen. Vad ska jag göra? Jag måste tjäna pengar. De kommer ju fan ta mig ju. Jag går och lägger mig. Åh, nej, jag har jättemycket skulder till banken. Hur ska jag få pengar? Jag vet vad jag ska göra. Det här är fan, jag är ett geni. Det är så här jag blir rik ju. Folk blir inte rika på YouTube. Folk blir inte rika på att streama. Det är folk blir rika på. Nu är jag att ni ska lyssna på mig. Det är för fan på krypto. Bitcoin mining saker ju. Det är det jag ska göra ju. Vad fan håller jag på med? Jag ska använda mitt influence för att sälja krypto ju. NFTs och sådana saker. Jag ska lura mina fans ju. Vart är krypto? Vart är mining? Vad är det här för något? Är det här något skämt eller? Jag kanske måste ge mig ut. Kanske waiter. Vad är det här för någonting? En mystisk man. Det känns som det är han som kan sälja krypto till mig. Han är ju skitnära. Okej, nu är vi på uppdrag. Vi lämnar vårt hem för en gångs skull. Då ska vi till mystiska man. Det är helt sjukt för det är han som säljer krypto till mig nu. Och här är en gränd. Där är han. Oh my god! Jag hade rätt! Yes! Och här, Bitcoin miner. Vänta. Har inte pengar? Okej, vänta här! Mitt syska band! Gå ingenstans! Jag ska köra mig! Jag ska bara hämta lite pengar! Vart var ATM-et då? Fuck the police! Fuck you! Åh! Vad säger du då? Jag är ju strax som helst! Wow! Jävlar! Fuck the police! Police? Hallå? Vad gjorde jag precis? Nu har jag både dödat en man och dödat en polis! Fuck! Mitt mörker blir ännu mer. Jag måste snabbt ta ut pengarna innan de kommer på mig. Okej, snabbt. Jag måste köra bitcoin device. Bitcoin mining. Dags att börja mina bitcoin. Hur är det? Jag ska mina bitcoin. Vad är det du inte fattar? Jag har dödat förut. Jag kan döda igen. Måste bara jamma ut musiken. Don't mind if I do. Nu har jag 2 stycken bitcoin mining devices. Det här är bra. Jag tror det här är bra. Vi ska mina utan dess like. Press F to start miner. Ah, nu minar den. Jävlar! Jag har blivit bitcoin miner. Det här är bra. Det här är så jävla bra. Okej, nu börjar det ändå rulla igång här. Nu börjar jag få mycket, jag vill se hur mycket pengar jag tjänar på Sotub. Dashboard. Och jävla 2000 spänn! Okej, så nu på riktigt. Nu börjar saker rulla på här. Jag tycker att det här kanske räcker för idag. Vi har ändå gjort mycket nu. Och nästa gång vi ses, då kommer jag ha inte bara 2 bitcoin mining devices. Då kommer jag ha mycket. Nästa gång är gången då jag går från fattig medellönsinkomst på det här spelet till att vara rik. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen och tumma upp klippet ifall ni vill se det klippet. När jag går från en medelmått streamer till en miljonär, okej? Okay? Skriv gärna ifall ni har något tips om vad jag ska göra i det här spelet. Ifall ni vill att jag ska göra något speciellt. Jag läser de kommentarerna och så gör jag det kanske i nästa video. Hej då!